till den 25:e upplagan av Stockholms internationella filmfestival. Jag heter Gitte Schönis och är festivalchef och är väldigt stolt över att kunna presentera vårt hittills största program på 200 filmer. Vi skulle vilja visa en film om Ai Weiwei innan vi tänder de här, som berättar lite mer om vem han är. The festival invited me to show their support for freedom of speech. I think that's a very important act, not only for movie industry or a film, people who are making films, but also to announce that kind of very essential values about expression. Här med inviger jag Ai Weiweis i skulpturer.